I'm just a poor boy from a poor family. He's just a poor boy from a poor family. Caramouche, caramouche, will you do the fandango? Thunderstruck and lightning. Very, very frightening. Me, Galileo. Galileo. I'm such a mess. Efter på skånska med fokus på Formel 1 och skånsk racing. Tjena Paul. Hallå Jimmy. Podd igen. Ja, det var ett tag sedan sist. Ja, det känns så. Det går lite mellan gångerna här ibland. Men det har ju hänt rätt så mycket sedan förra podden. Lite. Så att det känns som att därför det är länge sedan. Liksom. Bland annat har vi haft två rätt så bra race faktiskt. Ja, det har vi. Cota och Mexico. Circuit Hernandez någonting. Ja, precis. Ja. Och vi har fått en världsmästare sen senast vi spelade in. Men inte helt oväntat. Så nej, Lewis precis. Lewis Hamilton in det som, vad blev han? Femma? Femma eller sånt. Femma i Mexico. Vi kan ju göra så här. Så, ja, så är det. Så har vi... Har vi han med lite? Ja, precis. Han får vara med det är det mesta han är med i vår podd. Ja, ungefär så. Ja. Nej, han blev femma va? Och fick då tillräckligt med poäng för att ha ointagliga poäng för Vettel att ta in. Ja, eftersom Vettel blev tvåa, han var tvungen att vinna i vilket fall. Det var väl lite antiklimax för Hamilton, fick inte stå på podiet och så här. Nej. Men det syntes ju på honom, det blev lite delade känslor där. Och det var egentligen ett skitlopp om man säger så, för Mercedes i stort hela helgen var ju rätt så rörig för dem. Han var väl lite mer uppspelt förra året när han också säkrade i Brasilien. Då var det lite ärevarv med flagga och så. Mm. Men sen var det ju lite väntat, för jag menar, jag tror banan i Mexiko är väl den som Mercedesen har fungerat absolut sämst på de senaste åren. Det är liksom, den har problem på andra banor också. Men det är ju väldigt markant just i Mexiko. Exakt, och man visste ju på förhand att Red Bull skulle vara starka här ju. Mm. Precis som i fjol. Du vet varför de har lite problem där? Mercedes alltså. Nej, den här procentuella på motoreffekten. Ja, men alltså den höga luften ställer ju till det. Ja. Och det har gynnat Red Bull ju. De säger det att om jag har förstått det rätt så tappar ju motorerna har effekt cirka 10%. Mm. Och den effektstarkaste motorn är fortfarande Mercedes. Ja, vilket innebär att stallen som använder Mercedes-motor, de tappar ju mest i effekt mot vad de brukar ha. Precis. Procentuellt sett blir det. Och därefter Ferrari och därefter Renault och sen sist Honda. Skulle då ser man ju att det visar ju ändå att alltså, Mercedes har varit starkaste, men motorerna är, man säger det, när man väl kommer upp på den här höjden då alltså, så ser man att där är ju inte jättestor skillnad, men det lilla gör ju jättemycket i normalfallet alltså. Ja. Men som sagt, på förhand så såg det ut att bli gynna Red Bull, och det visade sig också, precis som i fjol så vann ju Max Verstappen. Mm. Väl förtjänt, han gjorde ett riktigt bra jobb. Mm. Det var, han blev väl driver of the day också tror jag. Jo, det blev han. Ja, väl förtjänt. Och så det blev lite blandade känslor för Lewis här att halka in på en femte plats. Ja. Nästan ett varv efter i stort sett. Ja, och sätt. Som han sa väl själv att det var väl ett av hans sämsta lopp han har gjort på lång tid. Ja. Han var ärlig, som jag förstod det själv också, att alltså, han gjorde inget, bilen var inte bra, men han gjorde inget bra jobb heller. Nej. Men sen så, i ärlighetens namn, så var han ju försiktig också. Det är klart att han hade ju, hans mål var ju inte att vinna det loppet. Det var ju världsmästartiteln som stod på spel här. Och där har vi ju en av få Achilleshälar som Lewis har i sin körning. Det är ju just nummer ett, när han har säkrat. Han har ju liksom aldrig vunnit ett lopp efter han har säkrat sin världsmästartitel. Man ska inte glömma att två av dem har ju varit i sista loppet. Ja, såklart, såklart. Men de andra här nu så har det ju varit... Så får vi se hur han reagerar på detta ju. Nu efter det här. Kanske han har det här i... Ja. För det menar du ju inte någonting, han är omedveten om att han aldrig har vunnit ett lopp efter han har säkrat sin världsmästartitel. Så att självfallet är det så att det kan ju vara en tändning för honom då att faktiskt försöka vilja i Brasilien. Vi vill vinna i Brasilien vilja, i Abu Dhabi. Men att få den här
gnistan liksom. Det var ju som vi sa i förra podden att det finns ju faktiskt lite målsättningar här nu att slå. Jag menar, han börjar närma sig Schumacher och så vidare. Ja, yeah. Det var ju flera... 92 segrar som Schumacher har. Va? 91. 91 är det, mm. Ja. Och Lewis har 71. Mm. Så jag menar, det kan ju motivera. Och så här, nu efter att han har blivit världsmästare, jag menar, folk skriver ju om att han är ju bland de riktigt stora nu. Ja, alltså, och han har ju slått ett antal rekord redan, va? Han har ju flest pole position och så vidare, men nu är bland annat sig på allvar. Ja, så rent hypotetiskt så kan han ju, om Mercedesen är fortsatt konkurrenskraftig, så har han ju kontrakt med dem 19 och 20. Så rent hypotetiskt så kan han ju då, om den är fortsatt konkurrenskraftig, dels tangera Schumachers 7 världsmästartitlar, ja. Och inte att förglömma då, det tror jag nog är mer inom räckhåll. Det är ju ingen omöjlighet att han vinner 10 lopp per säsong. Ja. Vilket innebär att han då också tangerar Schumachers 91 vinster. Så att... Alltså jag tror... Alltså, det är ju intressant i sig för att... med tanke på om man sen ska fortsätta, va? Jag tror... Alltså det lockar ju säkert. Om han skulle komma i närheten. Säg att han ligger på en 87-88 vinster. När 2020 är slut. Ja, ja, ja. Ja, ja. Det kan ju också göra att... Han skriver ett 1+1 kontrakt, ja, om precis. Vi ska med Mercedes. Som sagt, det har ju redan de senaste åren snackats lite om när ska Lewis sluta och så vidare. Ja. Här, va? Men som sagt, han tog död på alla spekulationer genom att skriva ett kontrakt nu på, till 2020 med, på 1 miljard. Liksom. Men det kan det, ju, ja, skulle han uppnå det här redan innan, så kan man ju säga. Alltså då kanske... Det skulle bli intressant att se om han fortsätter sen. Efter 2020? Ja, alltså det ligger ju i hans egna händer. Det är ju det. Han kan ju bestämma sin karriär. Han är ju... Där finns ju ett antal förare här som har den lyckliga förutsättningen att de kan göra det. Och Lewis är ju absolut den som är mest... Som har störst möjlighet att göra det. Så jag tror inte han... Jag tror aldrig Lewis skulle göra som Alonso till exempel. Om han skulle... signa om med Mercedes till 2021 och det visar att Mercedes inte alls är lika konkurrenskraftig som den har varit tidigare. Det tror jag inte det kommer till att hända, va? Men om det nu mot förmodan skulle hända, så tror jag inte att han skulle hålla igång så många år som Alonso gjorde till exempel nu. Nej. McLaren är en bil som är allt annat än konkurrenskraftig. Nej, det är 4 år han ändå på Alonso, så det skulle aldrig Lewis göra. Så får man inte förglömma att Lewis är trots allt 33 nu, va? Han är det, alltså man tänker inte. Han var ju så ung när han började. Ja, det 22. Då var det ungt. Nu är det ju liksom, du kom till Formel 1 förrän nu. Ja. Nej, exakt. Fel. Så är det ju. Men då var han var 22 när han kom och då var han ju bland de yngsta. Han blev den yngsta dåvarande världsmästaren 2008. Det är 10 år sedan redan, som sagt. Tiden går fort. Ja, det gör så. Men han känns ju, han är fortfarande ung så att han kan, man kan ju tänka sig att han fortsätter i sporten i 5 år till, alltså. Utan tvekan, om man ser till Räikkönen och Alonso åldersmässigt sett. Åldersmässigt, så det är ju motivationen så där. Jag tror inte vi har kvar honom i 5 säsonger till. Nej, jag tror att det känns lite grann som så att skulle han tangera Schumachers rekord i världsmästartitlar och gå förbi. Om man vinner 1920 här, ja, så tror jag nog att han slutar. Så startar han en rapping-karriär istället. Är det rappare? Nej, men alltså han är ju intresserad av musik och så. Ja, jag vet. Och man ser ju hans livsstil, det är inte bara Formel 1 hans liv kretsar kring. Nej, och så. Och det är ju så han har ju... Det är ju det han har sagt, det är ju hans styrka liksom. Han behöver att hans liv cirkulerar kring annat än racing. Och det ser man ju också, när han körde McLaren med de hårda restriktionerna de hade på honom, så då var han bra, men inte alls lika bra som han har varit i Mercedes. Nej. Där har han ju kunnat utvecklas. Här har han liksom, ja, exakt. Han har ju... Och det är det han struntar i vad folk tycker. Han lever sitt liv. Och det gör ju att det är liksom... En vattendelare är han ju. Där är ju, det är ju ungefär som om man jämför med typ Zlatan liksom. Sådär. Det är den, de är helt olika personligheter. Men alltså antingen... Gillar man han skarpt eller så bara avskyr man honom. Ja, det känns lite som att opinionen är så. Jag är lite mitt emellan. Men det är ju mycket så. Alltså, det är väldigt starka åsikter kring Hamilton. Det gör ju också att han är fascinerande. Och det betyder mycket för sporten. Att ha en sån personlighet som verkligen
som man ser vid sidan om sporten också mycket. Mm. Sen är det ju då att han har ju utblivit från vissa event och sånt som Formel 1 har haft och så. Men jag tror inte det påverkas. Jag tror de ser mellan fingrarna lite grann på det. För att han är så pass stor och han betyder så pass mycket. Och att han gör lite som han vill. Så där, det är en viss det innebär att han är blickpunkten alltid och han diskuteras alltid. Och så. Och då menar de här, det behövs ju profiler. Alltså liksom att FOM ville ha kvar Alonso i Formel 1. Det är ingen hemlighet att de är på om det. Nej, det är ju en så parallell liksom, att dra. Liksom vill de ju ha kvar Hamilton. Ja, det är visst. Så konstigt. Det säljer ju biljetter. Ja, det är klart. Ja. Jag menar, de här Team LH ser man ju på alla banor. Och visst, de är ju som flest i på Silverstone. Men ja, visst. Man ser dem, oavsett var man kommer, så är det ju väldigt mycket Hamilton-supporter. Ja. Jo, det är ju så. Men vi har ju... Där finns ju ett par riktigt starka profiler. Alltså vi har ju Räikkönen med sin speciella stil och vi har Alonso och vi har Hamilton. De är ju helt olika som personligheter, men de är ju profiler verkligen. Ja, ja, ja. Vettel är det kanske inte riktigt så som person. Han liksom syns mest när han är på, när han kör och så. Ja, de andra ser man liksom... Det... Han syns ju inte alls. Nej, han har ju valt i nyhetsflödet att, liksom. Han har ju valt att leva väldigt privat i Schweiz, där han är ganska nära tyska gränsen. Ja, och det är ju samma med Bottas. Va? Som man knappt ser någonting om överhuvudtaget, förutom i själva, just när han ska köra inför tävlingarna och så. Men nej, det behövs ju sådana här profiler. Sen kan man ju säga nu, det är mycket om Lewis och hur han är. Det är som sagt en vattendelare, men man vet ju att det krävs ett ego för att uppnå de här enorma vet ni, prestationen, alltså den här enorma framgången som han har fått. Va? Man snackar ju mycket om Schumacher. Han var ju egentligen kan jag tycka mer hänsynslös i när han körde än vad Hamilton har varit. Och den här, som, när man tänker på personligheter. Och Senna var ju inte någon duvunge direkt. Jag menar, han var ju också väldigt kontroversiell och många säger att Lewis, de vill inte säga Lewis där uppe bland de här för att de tycker inte om hans personlighet. Men hur var Schumacher och Senna egentligen? De var ju väldigt kontroversiella och så vattendelar på sitt sätt. Ja, Alain Prost likadant. Ja, visst, men det visar ju bara om du ska nå ena fram. Där kan jag ju tycka att, och det var ju någon som sa det, är någonting jag lyssnar på, att alltså, Hamiltons segrar är ju renare. Ja, exakt. Va? Det är de lite här, där jag vill komma också. Ja, exakt. Det här fulspelet som, jag menar, det är ju klart, Schumacher håller på med fulspel. Vilket Prost också gjorde. Senna, men inte alls på samma nivå som Prost och framförallt inte på samma nivå som Schumacher. Men, och på så sätt får man väl höja honom, om man nu jämför honom med Schumacher till exempel, att han, det är mer rent spel. Sen är det också lite så att det var den tiden. Alltså, att om någon hade kommit in i Formel 1 idag och försökt agera så som Schumacher gjorde ibland, ja, men det hade inte gått alls, va? Nej. Men det gick på den tiden. Så att, jag menar, lite så skapar ju miljön som finns, skapar de visst. Förarna man får. Det beror på vilken tidsepok man kör, så att säga. Så är det ju. Ferrari kom ju undan med mer eller mindre allt. Så att det var, alltså, ja, men så var det. Ja, jo, men visst. Det var ju, när Schumacher var i sitt esse så var det ju så. Men då man döpte det till FIA, det blev Ferrari International Assistance. Men det var ju också det lite grann, du har själv sagt att under de sista åren Schumacher var som mest dominerande. Så det var ju ganska tråkigt då. Alltså, ja, det blev ju så. Ja, det var inte ganska roligt. Så att nu är det ju trots allt, det fungerar inte riktigt så längre då. Det ska man ju ändå ge kredit för Hamilton här nu. Att, sen är det ju samma, får man inte glömma att det är alltid... Du blir inte bättre än den bil du sitter i. Så, och vi har ju, precis som Ferrari dominerade i början av 2000-talet, så har ju Red Bull haft sin period och direkt efter nu Mercedes. Vilket givetvis betyder, det är ju ingen förändring där. Ja, och vi hade ju en historisk tillbakablick för någon podd sedan. Och där är det ju så att det har ju alltid varit att det har varit ett stall som har dominerat. Ja. Vid väldigt få tillfällen har det varit att det har varit tight. Man kan ju titta till exempel på, det kan ni själva gå in på Wikipedia och se hur mästerskapet slutat i konstruktörs-VM. Där det väldigt, väldigt många gånger så är det ett stort mellanrum mellan det
det teamet som har vunnit och tvåan. Ja. Det är väldigt få år som det har varit små skillnader, så som det är i år till exempel. För att, ja, exakt. Det har alltså, ju varit, om man säger 2000-talet, om man tar det nära, eller om man säger det den tiden som varit här nu, alltså, om man inte tittar så långt bak i F1-historien, om man säger så, så har det ju varit fram till 2004 var det ju Ferrari, Schumacher. Ja, ja. Sen var det ju några roliga år, om man säger så, från Alonsos första vinst 05 till Red Bull började dominera 10. Alltså 05 till 09 var där ju... Där var det ju väldigt intressant. Det var ett nytt stall varje år. Exakt. Och det var ju då, 05-06. Det är bara att titta på Lewis Hamilton som vi pratar om här nu, som förlorade titeln med en poäng ett år och vann den med, alltså i sista kurvorna 2008. Sen var det ju förvisso likadant. Ja. 2009 var det ju Brawn då, alltså med Button och Barrichello som dominerar ju. Och sen 10 var det ju också på håret. Ja, exakt. Vettel vann i sista racet där. Ja, där Alonso var det en poäng eller två poäng från också bara. Ja, han körde ju Ferrari där. Ja. Och, liksom han gjorde 12 var han också. Ja, exakt. Det var ju där avgjordes de sista loppen där. Men det har ju ändå varit så att Red Bull har dominerat, om man säger bara till 10-talet då, om vi gör det ännu mindre, så är det ju Red Bull och Ferrari. Eller Red Bull och Mercedes som gäller. Men som sagt, det här året och även till viss mån förra året har ju varit roligt att följa på det viset. Mm. Fram till Europa-sessionen till slut så var det ju intressant. Sen har det ju faktiskt varit så att Vettel på... till rätt stor del har schablat bort det själv, alltså, i titelfighten. Så att, och det höjer ju också Lewis prestation, för han har ju varit alldeles outstanding efter Europa-sessionen skulle jag vilja säga. Inte ett misstag någonstans i stort sett. Om man nu bortser från Mexiko här, det var ju egentligen bilen i sig. Och han, ja, och sen var det ju det att han var försiktig och så, då blev det ju liksom inte något bra lopp i sig. Han säkrade titeln helt enkelt. Mm. Men jag tänkte då, om vi lämnar Hamilton så har vi en annan rolig sak till som hände. Och det var ju att Räikkönen faktiskt vann ett race. Ja! Och han vann, det vad jag tycker, sen påverkas man nog lite av att Räikkönen vann, men han vann ju vad jag tycker ett av de senaste årens bästa race. Det vill säga det som var förlåta då, för förra racet. Mm. Det var riktigt, riktigt underhållande. Ja, det var det. Ja. Det var, och det var framförallt väldigt roligt, och vi satt ju och spekulerade då förra podden här om det skulle bli, och vi trodde att tåget hade gått. Mm. Så det var ju så fantastiskt roligt att vi fick fel där. Ja, vi trodde ju Monza var sista stora chansen. Ja. Men han, och så kul också att han fick vinna nu innan han går över till Sauber. Ja, han Sauber inte har någon realistisk chans att vinna. Så det var väldigt roligt. Det var nästan som man fick en tår i ögat faktiskt. Ja, det var inte långt för... Nej, det var riktigt skönt. Gåshud fick man i alla fall. Verkligen. Det var ståpäls som kunde... Och han var ju otroligt exalterad i intervjuerna som var. Ja. Ja, men det är det som är så skönt med Kimi. Det är därför han är så älskad. Han har en alldeles speciell personlighet. Och det är inte de stora ordens man, va? Men han är ju... Han är ju cool. Ja. Han är ju... Ja, det var otroligt roligt att han fick vinna. Mm. Det var verkligen... Det var stort. Och så blev han också den mest segerrike finnen. I och med det, han tog sin 21:e seger och gick förbi. Ja, det här kan bara 20. Ja, de delade på det innan. Ja. Sen var det ju Nico Rosberg kunde inte lägga sig i. Och hävda... Johan, men jag då? Han har ju flera segrar. Då var den finska sidan av han själv. Det var ju det som du ser, han tänkte på när han skaffade sin licens. Han postade ju det. Gjorde sig lite rolig. Ja, okay. Men han kan ju inte finska. Så finnarna ser ju inte honom som finnar alls. Nej, han har valt att tävla under tysk flagg. Det är ett av de få språken han inte kan. Det är just finska. Kan han swahili? Och det också. Ja, ja. Men för Rosberg är ju, det har ju känts som att han är rätt så flerspråkig. Både med franska och tyska och engelska då såklart. Ja. Med mera. Alltså han kan rätt mycket språk. Nu kommer vi in på sidospråk här. Men det är rätt så, det är ändå, just med tanke på att vi pratar om Nico så... kolla gärna in hans YouTube-sida och hans sociala medier. Nej, för det är väldigt roligt att följa. Han
det märks att han trivs med livet nu. Att han tog rätt beslut. Lite mer avslappnad. Ja, och han ägnar sig åt racing på ett helt annat sätt nu. Mm. Han följer det väldigt nära och driver sitt eget kartingteam och så. Och det kommer vi visa lite grann ett reportage om sen. Med tanke på att jag var tittat på karting-VM för OK och OK Junior i Kristianstad. Där hans stall fick sin första världsmästartitel där. Men det är om Nico. Mm. Men det kan man ju också säga att Nico är ju den enda som har slått Hamilton under den här Mercedes-eran. Vilket en del har väl sagt, det höjer ju Nico lite grann. Oh ja. Han lyckades med det Vettel inte lyckades med nu. Han lyckades försöka ner Hamilton. Mm, exakt. Vi minns ju då 16 när han vann. Dels har ju nämnts de här motorrasen som Hamilton hade. Men man visar ju statistik på att de här dåliga starterna som Hamilton hade kostat honom mer poäng. Och där var det ju likvärdigt bägge samma material. Man hade ju samma problem. Ja, Men Nico förvaltade det mycket bättre än Lewis det året. Och hur mycket av hans psykningar gjorde att det var den här stressen som påverkar Hamilton som gjorde att han fick de här dåliga starterna. Ja, exakt. Men det var ju också det som gjorde att Nico var nöjd sen. Ja. För det krävde ju 110% koncentration hela året. Ja. Och det visar ju återigen hur stor Hamilton är. Du måste liksom göra de här avkallen som Rosberg har beskrivit sen i efterhand för att kunna slå Hamilton. För där kommer han i zonen. Det gäller att hålla honom utanför den zonen. För är han i zonen, som han varit nu under andra halvan här, då är han ju fullständigt oslagbar i den bilen han har. Alltså. Bottas har ju varit fullständigt akterseglad. Ja, han har varit lite mellanmjölk i år får man ju säga. Ja, och framförallt då efter Europasessionen. Han hade ju några lopp. Det började lite sådär. Sen hade han ju relativt stark sen. Men han har ju fullständigt... Den här wingman... epitetet han har fått på sig har ju faktiskt i stort sett stämt. Vi får se om han kan... förra året så vann han ju Brasilien med Bottas. Det gjorde han kanske. Jag har detta här. Ja, annars kan jag skriva det här uppe. Jag ska titta. Så jag har faktiskt det. I mina noteringar. Ja, du kan ju kolla. Han hade pole förra året. Ja, han blev två efter Vettel. Vettel vann, ja. Vettel vann, ja. Och Hamilton var inte ens på pallen. Nej. Ja, okej. Men som sagt, det är bara att gratulera Hamilton till en mycket välförtjänt världsmästartitel. Ja, det var det om Lewis Hamilton. Ja. Mycket värdig mästare. Vi kan inte säga någonting annat än det. Fantastisk, stark säsong. Och så fick vi avhandlat både USA och Mexiko samtidigt. Sådär, ja. Som sagt, det känns som det är ett tag sedan redan här. Så att nu ska vi koncentrera oss på Brasiliens GP. Brasiliens Grand Prix. Mm. Vad ska vi säga? Vi ska inte åga på lika mycket som vi brukar göra kanske. Men har funnits sedan 1972. Första året var det dock inte en del av. Eller banan har funnits länge. Men Brasiliens Grand Prix har funnits sedan 72. Mm. Men var inte en del av F1-kalendern. Det var det först 73. Och man kan säga att det har arrangerats på Interlagos, eller som det heter, ska vi säga här, Autodromo José Carlos Passe. Nästan alla år, förutom 78 och 81 och 89. Då det var på något som heter Jacarepaguá. Är du säker på uttalet? Ganska. I alla fall, ligger det i Rio i alla fall. Ja. Och banan då, som Interlagos, döptes om till Carlos Passe efter en brasiliansk Formel 1-förare som omkom i en flygolycka 1977. Man döpte om den på 80-talet, så här tror jag. Ja. Det som är intressant med den är ju, som ni vet, att den körs motors, vilket är en omställning för förarna när man börjar köra motors, precis som man till exempel gör även på Kota. Där är fler kurvor som går till vänster, vilket innebär att G-krafterna såklart tröttar ut huvudet på andra hållet mot vad det brukar vara. Har också en av de längsta, eller den längsta pitlanen i Formel 1. Om ni tänker så är det ju den här ganska långa, och sen så är det lite snirklig innan de kommer ut på banan igen där precis vid Sennäset. Längden på banan är 4,3 km cirkus, så reslängden blir de här strax över 300 km som det ska vara.
Man kör 71 varv. Förra året så vann Vettel, som vi pratade om tidigare, följt av Bottas och sen Räikkönen på tredje plats. Däremot så hade Bottas då pole position. Jag undrar, har inte Janne Blomqvist kört ett halvt varv där? Han kör väl ett helt varv? Ja, något sånt. Han kör lite fel. I sin en Toyota, vad är det för 10 år sedan? Ja, vad var det, en jordbil? Jag tror alla som har sett det här har sett det. Ja. Men det är, alltså det är helt bisarrt. Men det kan vi slänga ner en länk till det reportaget. Det är rätt så kul faktiskt. Ja, det är. Ja. Snabbaste varv sattes förra året av Verstappen. 1.11.044. Det var inte Janne som gjorde det. Nej. Och snabbaste varv under racetid då. Ja. Har förändrats under åren då sedan man byggde banan. 1938. Detta är femte versionen. Mm-hmm. Och alla de här förändringarna, precis som jag har pratat innan i min historia, så alla de här förändringarna har liksom kommit av säkerhetsarrangemang som man behöver lägga till, chikaner som läggs till etc. Och vid något tillfälle har det ju varit så att förarna också, precis som på andra banor, Paul Ricard till exempel med flera, där förarna har liksom protesterat och sagt att ja, vi kör inte om man inte gör vissa förändringar. Nej. Från början så var banan nästan 8 km lång och nu är den då nere på de här 4,7 som jag sa innan. Mm. Kapacitet då 60 000 för publiken. Och vad ska man säga mer? Alain Prost är den med flest vinster där, 6 stycken. Följt av Carlos Reutemann på 4 tillsammans med Schumacher. Reutemann får man då ta med en nypa salt eller så. Han vann 72. Alltså första året som han började köra Formel 1 där, så att säga. Men då 72 var det ju inte en del av den officiella Formel 1-kalendern. Mm. Vettel 3 vinster. Och tittar man de senaste åren så har det ju varit väldigt skiftande vinnare där. Hamilton har bara vunnit där en gång, vad jag vet. Eller han har bara vunnit där en gång, det var 2016. Mm. Han har ju vunnit på alla banor som de kör på. Så att han måste ha vunnit där. Vettel som sagt förra året, Nico Rosberg vann där 14 och 15. Ja. Vettel återigen då 13 och även 10. 11 var det Webb och 2012 var det Button som vann i McLaren. Så att det var väldigt skiftande segrare i Brasilien. Mm. 15 kurvor kan vi ändå också. Mer än så har jag inte om. Däcken som är medium, soft och supersoft tror jag. Jag ska kolla hur det är här. Medium, soft och supersoft, ja. Stämmer. Yeah. Mm. Så att, det är så. Ja, det, annars kan vi nämna, det har ju varit lite, de har fått rätt så mycket kritik också i Brasilien på grund av, när det gäller säkerhetsaspekten. Mm. Utanför banan då? Det var ju en incident i fjol framförallt då, där det var stölder och så. Men när Mercedes mekaniker blev bestulna, tror jag det var det som var mest uppmärksamt. Och det har ju snackats lite om att det verkar inte som de har tagit åt sig det heller. Utan, och det är ju rätt så beklagligt alltså. Det, är ändå... det lyftes ju bland annat i samband med Mexikos Grand Prix, för de har ju då fått positiv kritik till hur de har arbetat med säkerheten utanför banan. Medan då Brasilien, det får man då fram som att de inte har gjort någonting. Sen vet vi inte, det kanske görs någonting nu här i veckorna inför. Vi får ju se då till helgen vad det blir av. Men faktum är ju att sett till det som man har sett framförallt förra året, men även innan det, så det krävs ju nog att Formel 1 ställer någon krav på promotorn där. Att man höjer säkerheten kring banan, att promotorn samarbetar i större utsträckning med de brasilianska myndigheterna. Mm. Det är ju ett oroligt land i sig, Brasilien. Så att, vilket Mexiko också är, men där har man ändå lyckats. Ja, absolut. Ja. Så att, och det är skönt att säga där ju. Men som sagt, det var ju, just i fjol var det ju väldigt på tapeten här. Mm. Så man kan ju alltid hoppas att vi slipper sådant i år. Vad tror du om reset då? Ja, jag tror ju att nu när Hamilton, det skulle ju inte förvåna om han nu när det har släppt här, att han faktiskt kör för att verkligen vinna här nu. Bryter den här trenden att han inte har vunnit något lopp efter. Jag tar inte fram på det, Sen kan det också bli precis tvärtom. Mm.
Att kanske Bottas kanske får chansen att sticka fram lite grann. Jag tror Bottas tar årets första seger. Alltså sin första seger för året. Han har vunnit det. Ja, jag tror inte det. Ja, det får vi kolla. Det har jag inte i huvudet just nu. Nej, vi har för mig han här. Han har varit nära ju. Men han har inte... Ja, det, vi skriver. Ja, jag blev så, jag blev så ställd här nu. Ja. Nej, det är ju så när man sitter och pratar och spelar in här. Mm. Att jag kommer faktiskt inte ihåg... Det indikerar ju på att han kanske inte har vunnit. Ja, ja men vi skriver här i så fall. För första segern han någonsin, det var väl den i Ryssland förra året, ja, så att säga. Ja, precis. Det var ju tävlingen innan vi var, när vi var i Barcelona, det var precis, det var stora plakat, ja, just det, första segern och så. Så att, nej men det är klart, det är två lopp kvar här nu och ska han det visa sig värd den här platsen bredvid Hamilton så blir det trevligt när man det är intressanta är det är väl att det stallmästerskapet är inte avgjort. Nej, det är 55 poäng. Ja. Och det är så jag funderar på det här om dagen att det räcker ju, alltså för det första så behöver ju Ferrari verkligen ha ett och två platser där ju. Och då kan ju ändå Hamilton och alltså de två loppen som kommer här nu, och ändå så kan ju Hamilton och Bottas komma tre och fyra i bägge de här loppen. Och ännu lägre för att ändå säkra konstruktörsmästerskapet. Så att det är ju rätt så tuff uppgift för Ferrari. Men det kan ju faktiskt, jag tror faktiskt det lever kvar till Abu Dhabi. Det är ingen omöjlighet att Bottas eller Hamilton blir påkörda eller någonting liknande. Mm. Starten i Brasilien tenderar ju till att vara ganska kaotiskt med den här första vänstersvängen ner och de följande svängarna efter det. Va? Mm. Det är inte sällan som vi ser en och annan vinge som åker av och så. Nej, och har de nu inte den här... Bottas har liksom visat att han har inte riktigt haft det där lilla extra för att ta... han har ju liksom inte med det här med att ta pole position då. Och om Hamilton nu har tappat lite av den här extra gnistan för att ta pole position kopplat till att han har vunnit, så öppnar det ju upp för att Ferrari han ska kunna komma före då vid kvalen. Yeah. Och det vet vi ju om att är du lite längre bak så är det ju väldigt lätt att du hamnar i tråkigheter i de första kurvorna. Ja, visst. Plus att vi vet ju inte. Nu har ju Mercedes inte tagit några motorbestraffningar än. Nej. Vi vet inte hur hårt grejerna har fått rulla. Framförallt på Hamiltons bil har de varit lite väl uppskrivna vissa lopp. Exakt. Nu då när han har vunnit är det kanske så att man är tvingad att byta. För att annars riskerar man ju då att motorn går åt helskotta under loppets gång. Ja, och så får man inga poäng på den bilen. Nej, exakt. Och trots allt så är det en trend här nu. Det är ett par lopp sedan... Eller Mercedes har ju inte vunnit de två senaste loppen här. Nu vann ju Red Bull, hade ju en liten one-off. Red Bull. Red Bull, det är det stället. Ja, det är roligt med inspelning. Det blev lite fel ibland. Nej, men de hade ju en liten one-off här nu och vann här. Vi visste de skulle vara starka i Mexiko. Mm. Och innan dess var det ju Räkorna som vann. Men det är ändå en trend här att de har inte vunnit de senaste loppen här, Mercedes. Och som sagt, så att, om det nu var väldigt avslaget när det gäller förar-VM så finns det ju ändå, jag tror det lever kvar i alla fall till Abu Dhabi här. Jag tror nog att, om man ska gissa på någon sägare här nu, så tror jag nog att Ferrari... kommer ge allt här nu för att hålla liv i detta. Tror jag också. Så jag tror att kanske Vettel går och vinner här. Han vill nog visa lite grann. Nu har ju pressen släppt på honom också. Ja. En snygg avslutning här nu. Så att, och jag tror att Red Bull kommer ha med saken att göra här faktiskt. Och sen har jag inte kollat vädret, men ja, det skulle vara Red Bull, det är ju om det blir regn, för att då gör inte motoreffekten lika mycket. Nej, och vi vet ju att Verstappen är ju fantastisk i sådana förhållanden. Va? Så att Ricciardo däremot är ju rätt så trött på, han är ju beredd, skulle vara beredd att lämna över bilen. Har lite tjej på det som han sa på svenska. Tjej. Nej, men som sagt, 8 DNF på en säsong, det är inte roligt. Alltså. Nej. Jag förstår att han längtar vidare till det. Är, alltså, jag kan säga 8 DNF på en säsong. Alltså, vi snackar
Alltså den här tiden, alltså vi snackar ju den här vid millennieskiftet och där, mm. när det liksom var de här, när vad heter det, stabiliteten på bilarna och sånt inte alls var som det har varit de sista åren. Nej, alltså, precis. Det måste vara någon form av rekord i modern tid. Det är helt klart underkänt. Det är ju väldigt, det är ett dåligt betyg för Red Bull faktiskt. Alltså det är ju det vi får gå tillbaka till när vi hade såna här det, Spiker och sådana, alltså de här det, riktigt dåliga ställen. Ja, ja. Nej, men för att ett toppteam som Red Bull ska ju givetvis inte ha 8 DNF på en bil. Alltså. Verstappen hade ju några också i början. Ja. Så att jag förstår ju Ricardo var för en gång skulle riktigt förgrymmad alltså. Uppgiven i stort sett. Så att det var ju där mycket kul. Och så efter pole position som han hade i Mexiko. Mm-hmm. Där han överraskande gick in och snodde den från Verstappen som var grymt förbannad där. Men jag tror inte de kommer att... Ja, det skulle vara kul om Ricardo kunde få till det där. Bara just därför. Va? Yeah. Men realistiskt sett så tror jag att ändå Ferrari och Mercedes... gör upp om det här. Mm. Men ja. Mm. Vad tror du? Vem vinner? Ja, men jag tror precis som du att Vettel tar det här. Mm. Detta loppet alltså. Mm. Ja. Och tar de en dubbel. Räikkönen har haft väldigt fin form. Ja men varför inte? Varför inte en 1-2 på Ferrari? Jo, men det vore skoj att säga det för att då lever konstruktörs... Hulkenberg 3. Ja, varför inte? Alltså, stackaren har aldrig varit på ett podium. Nej. Trots en alltså, rätt starka resultat. Han har behövt en karta dit. Mm. Men det visar ju också, det är ju också den största kritiken som Formel 1 lever med idag. Att det är ju 2-3 team. Mm. Att en så pass stark, för det får man ändå säga att Hulkenberg är. Mm. Aldrig stått på ett podium. Det visar ju bara hur dominerande... Vissa, alltså där är ett par team som dominerar fullständigt. Sen får vi väl hoppas på, nu kommer vi ifrån Brasiliens Grand Prix lite. Ja. Renault har ju visat enorm utveckling, framförallt de sista 2 åren här. Mm. Så att det är väl ingen omöjlighet att kanske inte till 19, men till 2020, sista året i denna eran här då, att de faktiskt bör blanda sig lite mer. Mm. Och det är väl det gissningsvis som Ricardo hoppas på, och att det är därför han valde att gå just dit. Ja. När Ferrari-tåget gick i somras, eller i slutet på våren här, när Leclerc allt mer framstod som det troligaste alternativet så för Ferrari, och det blev ju så också, så är det ju givetvis, man förstår ju så här efterhand att man ser ju att det går bra för Renault här. De utvecklas varje år. Mm. Men 2019 lärde det bli ett mellanår för Ricardo här. Men förhoppningsvis så har vi 4 team 2020 då. Mm. För nu ligger de ju alldeles för... Ja, det var lite speciella förhållanden i Mexiko. Och det börjar gå med åndamoten också. Ja, exakt. Mm. Men vi vill ju givetvis ha Renault där. Ja, och det finns en chans. Men jag tror precis som du att först 2020... Alltså, jag menar, får vi 2020 att det är 4 stall som abonnerar på podiumplatserna och på segrarna? Då ska vi vara glada. Alltså. Ja, men alltså faktiskt. Mm. Nu har vi liksom gått från att det bara var Mercedes i princip uteslutande 14 och 15 och även 16. Mm. Så har vi ju från 17 och i år fått att vi har haft lite fler stall. Ja, Ferrari framförallt och sen även i viss mån Red Bull. Ja. Så att det man kan... Alltså, övriga förare i teamen har ju liksom fått hoppas på 7:e platsen. Ja, liksom. Och att det är någon av de andra förarna i de stora teamen, eller de här 3 teamen, bryter helt enkelt. Så att, men Hulkenberg 3, det är en intressant teori här. Ja. Det hade ju varit rätt skoj att säga faktiskt. Ja, det var väl det om Brasiliens GP då. Ja. Vettel, Räikkönen, Hulkenberg. Ja, men så. Jag har inte satt pengar på Hulken kanske. Men... Nej, men visst, det vore skoj med någon annan förare än de i toppteamen här. Det är bara Perez som har lyckats ta sig in på podiet utöver förarna i de 3 toppteamen nu i år. Ja, så det vore roligt. Och varför inte Hulkenberg då, som aldrig har lyckats ta ett podium trots en ganska bra karriär? Va? Inget vi tror på kanske, men, som sagt. Men som sagt. Mm. Vi kan hålla fast vid det och det vore rätt kul om vi fick rätt. Ja,
ska vi gå över till andra nyheter då? Mm. Ja, och vi får väl börja med att säga att den stora nyheten denna veckan är givetvis att Marcus Ericsson har fått ett kontrakt med Schmidt-Peterson Racing i IndyCar. Indy Racing, ja, stämmer. Yes. Roligt. Och det innebär att vi har två stycken förare där. Felix mot Marcus. Mm. Det ska bli kul att se. Hoppas antingen att vi har satt eller någon annan visar nu när vi har två svenskar. Precis. Där. Och framförallt en av dem är ett av de bästa stallen. Så att, Vi får väl se vad som händer. Det här har ju säkert satt igång lite förhandlingssituationer här. Vi kan ju alltid hoppas på att någon av de stora tv-kanalerna här tar eller via Play eller någonting sådant. Mm. Så att vi kommer att få se det. Men som sagt, det här är en så pass stor nyhet så vi tänkte faktiskt göra en egen podd om det här. Mm. Som kommer inom kort. Inom kort, exakt när vet vi inte. Men under närmsta veckan, två veckor. Vi sätter oss nu och spelar in den här direkt efter detta. Kan vara så. Ja. Så vi tänkte kan vara en halvtimme med dig någonting sådant. Så att ni blir varma i kläderna när det gäller IndyCar. Mm. En introduktion till IndyCar och dess historia. Mm. Så är det. Så vi lämnar det därhän så länge faktiskt. Och, I övrigt så, det man väntar på, det är vissa platser som fortfarande är öppna vad gäller styrningar. Mm. Williams andra plats till exempel är en av de som diskuteras mest om. Och kul att notera är ju att Esteban Ocon nämns som ett alternativ igen där, vilket han inte har gjort innan. Han förtjänar ju att få en plats. Han och sen har hamnat i kläm här. Ja, visst. Det har vi ju avhandlat rätt så bra tidigare på det. Och sen har vi då, det är väl bara bekräftelsen som väntar att Alexander Albon ska köra för Toro Rosso tillsammans Kvyat nästa år. Ja, det känns som Brandon Hartley sitter väldigt löst här. Ja, De har köpt, som sagt, han är utköpt från kontraktet med Formel E. Och det gör du inte om det är någonting annat på gång. Så att om det bekräftas nu i Brasilien eller om det bekräftas i Abu Dhabi, det får vi ju se. Det kan ju vara att, alltså kanske Williams plats, det kan inte bli från efter säsongen där. Det känns som att det kan bli så. Kubica har ju snackat som reservförare i Ferrari och kontra att han eventuellt skulle få platsen i Williams. Mm. Men det... Ja, vi får se. Vi snackade om Markelov innan och lite så här va. Men frågan är om Sirotkin får vara kvar. Det vet vi inte. Börja på med pengar såklart. Mm, mm. Mm. Det är den platsen som är mest osäker. Men personligen hade jag ju tyckt var skoj om Esteban Ocon fick hänga kvar. Det är väl den jag håller tummarna på. Ja, absolut. Mm. Sen har ju Kubica sitt... Alltså det, intresset kring honom som person är ju givetvis stort, men... Men vi får väl inse nu att någon återkomst till Formel 1 som ordinarie förare. Ja, det ser svårt får ut. Vi nog tyvärr inte se. Ferrari, eller får han en testförarroll hos Ferrari så det är väl där det är väl det han kan hoppas på. Och då kommer vi till att se någon FP1 eller sånt. Och bara för vi säger just så här så får man plats. Han, men, kommer men, imorgon efter vi har, innan vi har stött på den ens. Men i övrigt har det inte hänt så där jättemycket. Det har varit mycket fokus kring Lewis här nu och hans världsmästartitel. Men annars har det inte varit för en gångs skull mellan två poddar här nu har det inte hänt jättemycket. Ja, jag kan säga att jag har hållit mig ifrån rätt mycket. Eller har hållit mig ifrån, men jag har inte haft möjlighet att följa nyheterna. Det har väl varit en rätt så bra vecka på det. Och det har ju mest varit kring IndyCar för våra, när det gäller oss svenskar här som det har varit mycket. Med all rättighet. Har du något om skånsk racing då? Ja, vi kan väl gå över till det eftersom vi inte har mycket annat att säga där. Nu är det ju så att alla våra tre skånska förare vi har följt har avslutat sina säsonger. Och Joel och Jimmy har vi ju avhandlat tidigare. Så det är ju Gustav kvar då som avslutade sin säsong med Porsche Mobile One Supercup i Mexiko. Kör de inte i Abu Dhabi? Nej. Det var det. Det blev ju, det ska vi säga att det var ju fel då. Jag tänkte också faktiskt att det var så när du nämnde det innan, sist. Eller är det bara som jag... Du vet ju inte om de har kört där, men det är ju så att Mexiko var sist för året. Och jag kan väl bara säga som så att det blev poäng. Alltså han fick en 9:e plats och en 12:e plats. 9:e i lördagens lopp och 12:e i det sista loppet för säsongen. Vet vi om man kör nästa år? Nej, jag vet faktiskt inte hur det ser ut där.
han har ju faktiskt förbättrat sig under andra delen av säsongen. Det kändes som att han har haft bilar som har legat kring... alltså i mittfältet har han hållit till ju. Men han fick ju faktiskt en pallplats här nu här om sistens också. Mm. Så andra delen av säsongen har sett lite bättre ut. Vet vi var han ligger till i rookie-mästerskapet? Nej, jag har faktiskt inte kollat upp det. Han kan du skriva här också? Ja, det får jag faktiskt göra. Det är jag skyldig dig, Gustav. Ja. För att, det har ju varit... jag lägger upp det här. Mm. Jag har mest koncentrerat mig på placeringen han fick i helgen här nu. Det har ju inte varit så att han har varit upp och nosat på toppplaceringarna i mästerskapen ändå. Va? Men ändå en solid genomförd säsong med en podiumplats som höjdpunkt. Jag hoppas att vi ser honom där nästa år. Absolut. Mm. Gustav har ju... Det är en bra reseförare. Ja. Han sätter honom i rätt material. Mm. Så kommer podium och så kommer segrar. Va? Så att det ska bli spännande att se var han hamnar nästa år. Om han fortsätter alltid... denna satsningen eller om det blir någonting annat. Va? Det man kan ju säga att Gustav har ju alltid tagit stora kliv framåt varje år. Enda gången det egentligen har varit så, det var ju sista säsongen. I F2, ja. Men, i Formel 2 förra året. Ja, egentligen sista alls... halvåret. Ja, exakt. Yeah. Ja. Så att, det var väldigt tungt. I övrigt har han ju alltid tagit stora steg fram. Och får han då vara kvar nästa år, vilket vi kan hoppas då i Porsche-kuppen där, så får vi ju anta att han, precis som i andra serier, tar stora steg fram. Ja, ja. Vi får se. Vad jag vet så är ingenting klart. Nej. Och så vi får se vad nästa år har erbjuda Gustav. Okej. Ja, så det är egentligen inte mycket mer där. Mm. Vi tackar för underhållningen i år, Gustav, och önskar lycka till. Sen så fort kommer nya nyheter om Joel och Jimmy och Gustav, så postar vi det på vår Facebook-sida. Ni kan kolla, finns länkar. Vi kommer fortsätta det här F1 på skånska, men det blir lite mindre skånsk racing i de sista avsnitten. Ja, precis. Ja. Sen får vi se hur vi gör inför nästa säsong, för att det kommer ju vara fokus även på IndyCar nästa år. Och vi kommer fortsätta hålla koll på våra skånska förare, men vi får se. Ja. F1 är ju huvudpunkten, men det återkommer ju till. Självfallet. Mm. Så vi får tacka för att ni har följt med så här länge. Och har ni, som vi brukar säga, har ni tittat så här långt på ett avsnitt, då måste det vara att ni gillar det. Så ge oss gärna en like, dela gärna med er av avsnittet. Mm. Och så får vi väl säga att vi ses nästa gång, Jimmy. Ja, det gör vi. Och prenumerera. Facebook-sidan har vi, som jag sa, en länk till. Så önskar vi en trevlig vecka här, och vi ser fram emot Brasilien. Det gör vi. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej.